Ja, god förmiddag allesammans. Härligt att se er här. Tack för att ni har varit med och sjungit och bett och gett. Gud välsigna er rikligen. Vad roligt att vi är så många här den här dagen. Får jag önska glad påsk till att börja med. Glad påsk allesammans. Och så säger vi det som kristna säger över hela världen. Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Vilken glädje. På mig, jag kände att glädjen behövde synas i byxorna idag också. Så att det blev liksom, jag pratar om färgen här nu då. Det finns ingen större glädje. Det finns ingen större högtid. Det finns ingen större händelse i den kristna historien än denna dag då Jesus Kristus uppstod från de döda. Amen! Graven var tom. Jag har laddat för det här. Det är en månad sedan jag predikade. Nu ni, kom igen. Graven var tom. Det finns bevis. Det finns överväldigande bevis. För att graven var tom och Jesus lever. Jag ska utifrån Bibeln och utifrån Markus evangeliet, för det vet ni, där är jag. Det ska jag visa på några utav de argument eller bevis som gör det så tydligt och klart att han lever. Varför är hans uppståndelse så viktig? Den ger mening till korset. Och den helige ande kommer också. Kan vi ta upp den där gardinen där? Det är inte pingstdagen än, men jag vill ändå att vi ska se duvan utav den helige ande. För han är redan här också. Men det blir, jag ska tala inte så mycket om pingsten idag, utan om påsken, om uppståndelsen. Men uppståndelsen ger mening till korset. Till att Jesus dog den nedsligaste av dödar. Den ger också kraft till korset. Ni vet att Paulus argumenterar så i första Korinthierbrevet 15. Han säger, om Kristus inte är uppstånden, då är vår predikan meningslös. Er tro är meningslös. Och han säger det en gång till, er tro är meningslös. Om inte Jesus Kristus blev uppväckt. Men Paulus proklamerar, han blev uppväckt. Han lever och han verkar idag. Amen. Det är så underbart att läsa Bibeln. Du har fyra evangelister. Matteus, Markus, Lukas och Johannes. Och Paulus, han hade egen uppenbarelse. Och de berättar och vittnar om en och samma händelse. Var och en på sitt sätt. Johannes beskriver vissa händelser och detaljer. Markus, Matteus, Lukas, andra, även Paulus lägger till saker som de andra inte har. Men de berättar från olika vinklar, ur personliga perspektiv, om en och samma händelse. Som om vi skulle träffas i en gatukorsning och det sker någon slags olycka där. Och du står till höger, jag till vänster och någon annan på andra sidan gatan. En tredje tittar ner från huset, så kommer polisen och skriver sin rapport. Vi berättar om samma händelse men ger olika perspektiv och också olika detaljer. Vissa saker blir stora för dig, andra för mig. Och så har du det i dessa evangelister. Men de berättar samma berättelse. Däremot så är det ingen som beskriver själva uppväckelse eller uppståndelseögonblicket. Det där som skedde i graven. När Jesus för första gången på 3 dagar öppnar sina ögon. Och märker att han är inne i en mörk grav. Det finns inte beskrivet. Ja, varför inte? Jo, för att dessa ger ögonvittnesskildringar. De beskriver den kunskap som de har fått. Ingen annan, ingenting påhittat. De återger vad de har hört, sett och upplevt. Det här håller. Det håller att prövas av varje enskild människa. Det håller att prövas av en samlad skara i en domstol. Det är så tydligt och klart att graven
var tom den dagen för snart 2000 år sedan. Andra får stå för fake news. Okej? Okay? Andra får göra det. Här har du rapporteringar av vad man verkligen såg och upplevde. Den dag som troligen var söndagen den 5 april år 33 efter Kristus. Påsken inföll ett par veckor tidigare det året, år 33. Den 5 april. Jag pratar inte om sager. Jag pratar om en historisk händelse. Vi ska ändå vara korta, så vi läser ur den kortaste rapporten. Och det är Markus evangeliet. Markus evangeliet kapitel 16. Om du har din bibel med dig, så slå gärna upp den. Och annars får du följa oss på skärmarna alldeles strax. Markus kapitel 16, vers 1-8. Och då vill jag tillägga att i vissa utav manuskripten så slutade Markus evangeliet där. I vissa gamla manuskript från de första århundradena efter Kristus slutade evangeliet i och med vers 8. Men i andra så finns det ytterligare några verser, 12 verser, och de finns också med i våra biblar. Men det inleds så här: när sabbaten var över köpte Maria Magdalena och Maria Jakobs mor och Salome väldoftande oljor för att gå och smörja honom. Mycket tidigt den första veckodagen kom de till graven när solen gick upp. De sa till varandra: vem ska rulla bort stenen från gravöppningen åt oss? Men när de lyfte blicken fick de se stenen var bortrullad. Den var mycket stor. De gick då in i graven och såg en ung man sitta på höger sida, klädd i en lång vit dräkt, och de blev förskräckta. Och han sa till dem: var inte förskräckta. Ni söker Jesus från Nasaret, den korsfäste. Han har uppstått, han är inte här. Se, här är platsen där de lade honom. Men gå, säg till hans lärjungar och särskilt till Petrus. Han går före er till Galileen. Där ska ni få se honom så som han har sagt er. Då gick de ut och flydde från graven, fyllda av bävan och bestörtning. Och de sa ingenting till någon eftersom de var rädda. Alla dessa evangelister berättar en och samma historia. Olika detaljer, olika vinklar. Men alla, inklusive Paulus, säger: Jesus dog verkligen. Det var inte att han kanske dog. Det var inte att han somnade eller han föll i koma. Jesus dog på fredagens eftermiddag. Ungefär strax efter klockan 3. Han begravdes. Han lades i en grav. Den förseglades med det romerska sigillet. Och man ställde vaktande soldater utanför denna grav. Det här berättar alla. Alla berättar att på söndag morgon var soldaterna borta. Stenen var bortrullad och graven var tom. Endast linnebindningarna var kvar och huvudduken. Alla berättar. Jesus visade sig först för kvinnorna, sen på kvällen för lärjungarna, en vecka senare en gång till för lärjungarna, sen på nytt upp i Galileen där åt de fisk tillsammans. Vid ett tillfälle visade sig Jesus för mer än 500 personer, mer än vad som finns samlat i den här salen idag. Och när Paulus skrev det i första Korinthierbrevet 15, då var många av dem fortfarande vid liv för att kunna bekräfta: ja, vi var där, vi såg det. Apostlagärningarna 1 berättar att under 40 dagar så undervisade Jesus lärjungarna. Han hade gemenskap med dem. Han visade sig för dem innan han återvände till himlen. Alla berättar samma historia. De drar inte ut om någon okänd källa som vi inte känner till och skriver av. Utan du ser de olika perspektiven hos de fyra evangelisterna. Bevisen som presenterades, de var fysiska. De var fullt möjliga för alla som ville att pröva. Kan detta vara sant? Det är inte några berättelser om någon
kosmiska event. Det finns inget spår av saga eller myt eller science fiction i det som berättar. Det är personligt baserade berättelser som presenterar vetenskapliga, empiriska bevis så långt man kan göra det i en historiebeskrivning. Jag vill ge er tre stycken som Markus evangeliet ger oss. Tre stycken argument, tre stycken bevis. Och det första är värt att upprepa hur många gånger som helst. Det är också det viktigaste. Graven var tom. Graven utanför dåtida Jerusalem var tom. På 2000 år, det är mycket tid. På 2000 år har inget seriöst försök kunna göra som visar här är kvarlevorna efter Jesus. Under 2000 år har ingen kunnat bevisa här är Jesu kropp, han dog och han är död. Nej, graven var tom. Jesus berättade, och det läser vi om i Markus kapitel 8, kapitel 9, kapitel 10, att han skulle arresteras, han skulle gripas, han skulle lida, han skulle torteras, han skulle korsfästas, han skulle dö och han skulle uppstå efter 3 dagar. Och precis det som Jesus beskriver som blir belagt av evangelisterna, precis det sker. Även det som blev beskrivet av profeten Jesaja 700 år tidigare. Du kan läsa och jämföra och se, det stämmer, det hände, det hände, det hände. Det gick i uppfyllelse. Vad Jesus hade sagt innan skulle ske. Han hade en profetisk förmåga och kunskap. Det står att sabbaten var över. Sabbaten börjar på en kväll och slutar på en kväll. Alltså inte klockan 24 som vi räknar dagar, utan klockan 18 ungefär vid solnedgång till solnedgång. Så på fredagskvällen, Jesus hade begravts, man hade lämnat graven, den var förseglad, soldaterna stod där. Så gick det till lördagskvällen, då var sabbaten över. Då gick dessa kvinnor och så köpte de dyrbara örter och balsam. För att, egentligen hade de redan balsamerat Jesu kropp. Men de här kvinnorna, de köpte det här och gick dit på natten, tidigt, tidigt på morgonen. För att ära sin mästare som var död. Om de hade förstått, trott och vetat att Jesus är uppstånden, då hade de inte köpt de här dyrbara örterna och balsamen på marknaden. Men de gjorde det för de var ledsna och de trodde att han var död och skulle förbli död. Men de ville ära honom, så gick de till graven. De älskade honom. De hade betjänat honom. De här kvinnorna hade varit med Jesus under hela året som han var i Galileen och reste runt och predika. Gick från plats till plats, synagoga till synagoga. Under ett helt år följde många av de här kvinnorna. Jesus såg till att han och lärjungarna hade vad de behövde. De betjänade honom, de älskade honom. Det finns inte en enda gång där det står skrivet att dessa kvinnor övergav Jesus. Det står inte att de sprang iväg. De älskade honom, de tjänade honom, de gick med honom ända tills man rullade denna stora sten för graven. Och sabbaten bröt in och de var tvungna att återvända till staden. De älskade Jesus. Därför så går de dit när ingen annan är vaken. De går, de lämnar staden i mörkret. De ser hur det börjar, hur gryningen kommer. Men de undrar, hur ska vi få bort den där stenen? Och vi kan väl tänka att de tänkte, hur ska vi kunna argumentera med soldaterna? Måste vi muta dem? Hur ska vi göra för att få fortsätta och balsamera hans döda kropp? Johannes evangeliet berättar att Maria från Magdala, hon kom, var den som kom först. Hon kom ensam. Här står att hos Markus att hon var tillsammans med de andra 2 kvinnorna. Och i Lukas evangeliet står det även att en kvinna som heter Johanna var med.
Och Johannes berättar också om mamman till Jakob och Johannes, att hon också var med. Men här kommer Maria ensam. Hon kommer fram till graven, den är övergiven. Steven är bortrullad. Hon blir rädd och springer därifrån så fort hon bara kan. Om vi läser också parallellstället i Matteus evangeliet, kapitel 27, så står det alltså i sista versen i kapitel 27, det är vers 66. De gick och säkrade graven genom att försegla stenen och sätta ut vakterna. Jesu fiender, de hade mer sans i den här situationen. De hade bättre minne än lärjungarna. Så han sa att han skulle uppstå. Det är bäst vi förseglar graven, sätter dit soldater som bevakar. Vi fortsätter att läsa vad Matteus skriver, kapitel 28. Efter sabbaten, i gryningen, den första veckodagen, gick Maria Magdalena och den andra Maria för att se graven. Och här finns ändå en kort beskrivelse. Inte vad som hände i graven, men utanför den. Det står i vers 2. Då blev det en kraftig jordbävning, för en Herrens ängel kom ner från himlen. Han gick fram och rullade bort stenen och satte sig på den. Hans gestalt var som blixten och hans kläder var vita som snö. Vakterna skakade av skräck för honom och blev som döda. Faktum kvarstår. Graven är tom. När kvinnorna kommer dit så är graven tom. Soldaterna återvänder in till staden och berättar för sina uppdragsgivare. Graven är tom. Det kom en ängel. Det var en jordbävning. Jesu vänner, Jesu fiender, alla sa graven är tom. Men så passade de på att skapa lite fake news. Ledarna, de religiösa i Jerusalem, i deras koncept ingick det inte att en död människa börjar leva igen. I deras värld, begränsad av religion eller begränsad idag av en ateism och en vetenskap, så ingår det inte. Och det fick de att gå så långt att de betalade soldaterna för att sprida ett falskt rykte om att lärjungarna, om vi läser Matteus 28, att lärjungarna hade kommit dit och stulit graven. Det står i vers 11, Matteus 28. Medan de var på väg kom några ur vaktstyrkan in i staden, berättade för översteprästerna om allt som hade hänt. Dessa samlades med de äldste och beslöt att ge soldaterna en stor summa pengar och sa: säg så här, hans lärjungar kom på natten, rövade bort honom medan vi sov. Och om ståthållaren får höra det så ska vi tala med honom och se till att ni inte behöver oroa er. De tog emot pengarna och gjorde som de blivit tillsagda. Och detta rykte är spritt bland judarna än idag. När Matteus skriver sin berättelse, sitt evangelium, så florerar fortfarande fake news. Det falska ryktet om att de skulle ha stulit kroppen. Men aldrig någonsin. Varken soldaterna, varken säkerhetspolisen eller någon annan satte dit lärjungarna, tvingade fram en död kropp. Graven var tom, kroppen var borta. Wow. Vem som fiende visste, den graven är tom. Det andra som vi ser, det är två änglar från himlen. Och där måste jag väl säga naturligtvis, in i det som är vår svenska kontext och västvärlden, så är det många som har väldigt svårt att ta det här med änglar och en andevärld. Men du kanske har hört om den här värdeanalysen om Sveriges värderingar, var vi ligger på den där kartan. Du kanske inte har hört det, men det är så här att Sverige är inte landet lagom. Det var någon gång, jag minns inte riktigt när, men det är inte landet lagom. Det finns inget land på jorden som är så extremt vad det gäller sekularisering och vad det gäller individualism.
Det här är vetenskapligt fastlagt. Vi är långt ute på kanten och leder den ligan av de som säger det finns ingen andlig värld, det finns ingen Gud. Det är bäst att var och en tar hand om sig själv, strunta i de andra, var och en är sin bästa dräng. Det är Sverige, extremernas extrem. Men det här argumentet, det är tungt i hela världen. För där, i den graven, och det beskriver de, satt två änglar. Precis som Mose lag också föreskriver att ett vittnesbörd från en kanske inte räcker. Det ska vara vittnesbörd från två. Och där sitter två änglar och säger, vem söker ni? Han är inte här. Han lever. Och så visar de på platsen där han hade legat. Och enligt Johannes evangeliet, när Petrus kommer dit, så hittar Petrus inte änglarna, men han hittar linnebindlarna som han hade lindat runt Jesu döda kropp. Huvudduken eller den här ansiktsmasken som han hade fått när han lades in i den graven. Fanns bara en rimlig förklaring för kvinnorna som såg dessa änglar. Han är inte död. Han lever. Det här måste du ha med dig när du säger glad påsk till någon. Låt det vibrera med i hela ditt inre. Han lever. Det är därför vi kan önska varandra en glad påsk. Det tredje och sista argumentet ifrån Markus och ifrån de andra evangelisterna, det är helt enkelt mängden av ögonvittnesskildringar och personliga vittnesmål. Vi läste om tre kvinnor som nämndes vid namn. Maria från Magdala, Maria Jakobs mor, Salome. Man namnger ju också Josef från Arimatea och Nikodemus, välkända religiösa ledare i Jerusalem som var med vid balsameringen och begravningen. Det var Josef, ska man nämna graven vid namn. Josef hade köpt den, han var en rik man. Han hade köpt den för sig själv, sin egen död och sin familj. Men han gav den till Jesus. Kvinnorna blir namngivna. Platsen blir namngiven. Petrus och Johannes var där. Emmausvandrarna. De två. Kleopas heter den ena. Den andra vet vi inte vad han heter. Det är Lukas evangeliet. De gick besvikna ifrån stad mot en by som hette Emmaus. Men så mötte de Jesus på vägen. Det var lärjungarna, de andra, de mötte honom den kvällen. Men Thomas var inte med. Och han sa, jag kan inte tro på vad ni pratar om. Och då är detta Thomas som hade blivit personligen kallad av Jesus 3 år tidigare. Han hade gått i den bästa bibelskola du kan gå. Han hade hört Jesus säga gång på gång, jag måste lida och dödas, men jag ska uppstå igen. Men när hans bästa kamrater sedan 3 år tillbaka, 10 andra män och många kvinnor säger Jesus är uppstånd, så säger han, jag tror det bara när jag ser såren i hans händer. Förstår du att detta är en bevisföring? För en vecka senare så får Thomas möta Jesus. Han faller ner och tillber honom som är Guds son. Som har kommit inte för att dö utan för att uppstå och rädda alla som tror på honom. 500 personer, över 500 personer, skriver Paulus, såg honom. Innan han efter 40 dagar lyftes upp inför samma lärjungars ögon. Han lyftes upp mot himlen, försvann bland molnen tills det stod två änglar ibland dem. Men under 40 dagar så bakade han bröd, bjöd han dem på fisk. Thomas fick röra vid honom. Han andades på dem vid ett tillfälle, så ta emot helig ande. Om de är som du och jag så doftade de Jesu ande direkt. De såg honom. De smakade kanske inte på Jesus, men i alla fall på fisken som han bjöd på.
Det här är empiriskt. Det här är vetenskapligt. De använder alla de fem sinnen som vi människor har. Det här är inga överandliga stories om hokus pokus och filiokus. Utan det här är sånt som du och jag kan berätta, uppleva, vara med om. Och det här nämns bit för bit, steg för steg. Man har inte hittat Jesu kropp. Varför då? Av den enkla anledningen att den finns i himlen. Där är den att finna. Och det är ingen död kropp. Han lever i allra högsta grad. Och genom 2 årtusenden har vi fått höra och själva uppleva människor som möter Jesus. Människor som har en personlig tro på Jesus. Som kanske inte ser honom. Men i det ögonblick de ber om förlåtelse så får de en frid från Gud som ingen kan ta ifrån dem. Människor blir förvandlade, befriade från ångest. Från alkohol, från demoner. Människor får nytt liv för att Jesus lever. Halleluja! Så till avslutning. Vad vinner vi på allt det här? Att Jesus dog och att han uppstod. Låt oss då läsa Romarbrevet kapitel 4. Några verser. Vad är vinsten för oss att Jesus uppstod? I kapitel 4, vers 25. Det är den sista versen i kapitel 4, Romarbrevet. Så står det, han utlämnades för våra synders skull och uppväcktes för vår rättfärdiggörelses skull. Paulus förbinder här rättfärdiggörelsen med Kristi uppståndelse. Vad är man om man är rättfärdig? Rättfärdig, då är man ren. Då är man helig inför Gud. Man är fläckfri och välkommen som man är. Det är att vara rättfärdig. Och det här har med uppståndelsen att göra, skriver han här. Och vers 1 i kapitel 5 så fortsätter han. När vi nu har förklarats rättfärdiga av tro, det vill säga inte av gärningar. Vi har inte förtjänat att få denna rättfärdighet. Det här rättfärdigheten, det är som att Jesus har ett stort, oerhört stort bankkonto. Det är fett mycket pengar på det kontot. Och så hamnar det på ditt konto och på hans blir det tomt. Det är rättfärdiggörelsen. Han har tagit det som han hade. Och utan att du har förtjänat det så har han satt in det på ditt konto, ditt tillgodokonto inför Gud. Det som du inte kan förtjäna med böner och goda gärningar och allmosor och allt möjligt. Det som du aldrig klarar, det har Jesus gett till dig. Varsågod, han har klätt dig i sin rättfärdighet. Genom uppståndelsen som bekräftar vad Jesus gjorde på korset. Men vi har ännu mer genom uppståndelsen. Det står, när vi nu har förklarats rättfärdiga av tro har vi frid med Gud. Vi har rättfärdiggörelse och vi har frid. På engelskan och andra språk så använder man också ordet fred egentligen. Vi som var så långt borta ifrån Gud att vi var Guds fiender. Han som har varit den rättfärdige domaren som straffar syndare blev till den älskande fadern som förlåter och välkomnar sina barn. Han ger frid. Han ger en fred mellan människan och sig själv. Det fortsätter i vers 2. Genom honom har vi också tillträdet till den nåd som vi står i. Det betyder så här
Att när Gud gör någonting i ditt liv, när han ser på dig, så bygger det enbart på nåd. Du står i nåd, skriver Paulus. Gud bedömer inte dig på något annat sätt efter några andra kriterier. Han behandlar dig inte efter någon annan skala, utan du står i hans nåd. Så i uppståndelsen, i den tomma graven, den är ju här borta bakom korset förresten. I den tomma graven så har du rättfärdiggörelse. Ni kanske ser att man har du byggt upp en tom grav där. Har du rättfärdiggörelse, du har frid och du har nåd. Och han fortsätter. Vi gläder oss i hoppet om Guds härlighet. I uppståndelsen finns det en härlighet som handlar inte bara om hopp här och nu, utan i all evighet. Det är därför vi kan sjunga sånger som vi sjöng förut. En dag ska jag se Jesus. Det är inte bara han som ser mig. Jag ska se honom och jag ska få vara hos honom. Det finns ett hopp om en härlighet som övergår allt förstånd. Och det har du genom att Jesus Kristus lämnade graven. Han uppstod, han lever idag. Du är rättfärdig, du är förlåten. Du har frid med Gud. Du lever i nåden. Du lever av hoppet om en bättre framtid. Det står i vers 5, hoppet sviker oss inte. Låt mig göra en användning på dagens eller morgonens händelse. För det står nämligen i vers 3, inte bara det, vi gläder oss också mitt i våra lidanden. För vi vet att lidandet ger tålamod, tålamodet fasthet och fastheten hopp. Kanske slog du också upp tidningen eller någonting annat på nätet i morse och läste om kristna som samlades till en påskgudstjänst som vi i Sri Lanka. Eller så har du inte hört det. Tre kyrkor som sprängdes. Dussintals människor som dog. Ett par hundra som skadades. De samlades för att någon har dött för att ge den här världen fred och frid. De samlades utan vapen, utan andra baktankar, för att fira Jesus Gud, precis som du och jag får samlas i trygghet och aldrig tänker en tanke att det ska ske något dåligt på söndag. Den här morgonen så gav många sina liv. Vi behöver be för dem. Och så här är det. Men det är därför som vi måste, när Paulus plockar in detta, mitt i våra lidanden, så finns han där. Han ger dig en uthållighet. Han ger dig tålamod att fortsätta dag för dag. När du blir påmind om dina dåliga sidor, av begären som du känner i ditt inre, av människor som dömer dig för vad du har gjort tidigare. När du blir påmind, när du öppnar din mun för att berätta om Jesus och människor skrattar åt dig, så finns han där. När du inte får pengarna att gå ihop till månadens slut. När livet inte funkar, när relationerna, familjen, äktenskapet är betydligt svårare än du hade hoppats och bett om, så är han där för att ge dig uthållighet och tålamod och ett hopp som aldrig ska svika dig. Det hoppet ska aldrig svika dig. När vi säger att hoppet är bergfäst, då kan vi tala om klippan där Jesus begravdes. Ett berg som inte kunde hålla livets herre tillbaka, utan han kom tillbaka till livet. Det här gör att den här uppståndelsedagen, påskdagen, det är det största som vi kan fira och uppleva och möta personligen.
Det förbinds med frälsningen. En sista bibelvers till dig och mig. Paulus skriver: till den som med sin mun bekänner att Jesus är Herren. Och hur fortsätter det? I sitt hjärta tror att Gud har uppväckt honom från det döda. Han ska vara frälst. För uppståndelsen har direkt med din frälsning att göra. Att ta emot Jesus som din personliga Herre och frälsare. Inte bara hoppa stilla i hjärtat, utan låta tro och tvivel leda dig fram till en formulering. Jesus, du är min Herre. Jag tror på dig som inte ens döden kunde hålla tillbaka. Jag tror att Gud har uppväckt dig, att du lever och du är här. Den människan blir frälst. Oavsett vem du är, oavsett vad du vet eller inte vet, oavsett var du kommer ifrån, oavsett hur du ser ut, vilken hudfärg du har, vilket utseende, vilket kön, var du än kommer ifrån eller kan. Den som tror och bekänner Jesus blir frälst. Amen. Och du väntar på en underbar uppståndelse efter livet på jorden som vi känner det. Efter att våra kroppar har brutits ner och vi en gång dör, så ska vi återuppväckas tillsammans med Jesus Kristus. Vi ska få leva utan begränsningar. Vi ska få leva i en närhet som vi aldrig har känt för. Vi ska få leva med denna kärlek som han nu har utgjutit i våra hjärtan. Wow, han låter oss här idag bada i kärlek. Åh, vad han är underbar. Och detta ger han oss genom den heliga ande. Ska vi stå upp och prisa Herren? Vi står upp och prisa Herren, tacka honom, ta emot honom, än en gång ge våra liv till honom. Eller första gången. Det är första gången för dig. Vi gör det inte svårare än så. Det är inte svårare än så. Välkomna honom in i ditt hjärta, i ditt liv. Lägg ner dina egna försök. Det är jätteviktigt. Bjud inte in honom och bara komma och välsigna din business och ditt liv så som du har levt nu. Så att det ska gå lite bättre. Det blir ingen hjälp. Det är viktigt detta, att han får bli din Herre. Det betyder att du lägger ner din egen verksamhet och dina försök. Och du säger, här är jag, precis sån här. Om du verkligen älskar mig, om du verkligen har dött för mig, kom då till mig nu. Om du verkligen lever, kom och ge mig frid och förlåtelse. Bryt det som binder mig. Befria mig ifrån allt som håller mig nere. Låt mig leva, Jesus. Bjud in honom och han kommer till dig. Låt oss be. Om du vill så följer du mig i den här bönen. Och alla kan gärna göra det. Så kan du som kanske ber för första gången på det sättet, också med din mun, lite tyst där du står eller sitter, uttala de orden. Tack Herre. Tack Herre. För att du kom till jorden för min skull. För att du kom till jorden för min skull. Tack för att du dog på ett kors. Tack att du dog på ett kors. För att bära mina synder. Och istället ge mig rättfärdighet. Tack för förlåtelse. Tack för förlåtelse. Och tack för ett nytt liv med dig. Och tack för ett nytt liv med dig. Allt det gamla ger jag nu till dig. Allt det gamla ger jag nu till dig. Tack för att du tar mig som jag är. Tack för att du tar mig som jag är. Du frälser mig. Du frälser mig. Du förvandlar mig. Du förvandlar mig. Du förnyar mig. Och du ger mig frid, och, du ger mig frid och, kärlek, och kärlek och hopp och en evighet. Tack Jesus. Tack Jesus. Amen. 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 Halleluja.
Du har lyssnat till en predikan i Pingstkyrkan i Eskilstuna. Om du vill höra den igen eller höra andra predikningar eller se, då finns vi på TV Eskilstuna och vi finns på YouTube där du hittar oss under Pingstkyrkan Eskilstuna. Du kan också klicka på prenumeration om du vill veta när nya predikningar läggs ut. Alla är välkomna hit. Du är varmt välkommen att kontakta oss eller besöka ett av våra möten eller kyrkan. Du kan också ringa till oss eller skriva på vår mailadress om du har en fråga eller om du önskar att vi ska be för dig eller för en situation. Det finns också mer information om oss och våra möten, aktiviteter för alla olika åldrar på vår hemsida och även på vår Facebookgrupp. Jag önskar dig allt gott och Guds välsignelse.